God afton mitt herrskap och välkomna till Operan i Stockholm, där man ikväll inom ramen för Stockholms festspel ska uruppföra operan Tronkrävarna av Gunnar Bucht. Det ligger spänning och förväntan i luften, både här i salongen och förvisso också på andra sidan ridån. Ikväll ska man ju redovisa det gigantiska arbete som ligger bakom ett sånt här uruppförande. Allt måste klaffa i den komplicerade apparat som kallas opera, i stort som i smått. Från solisternas djuppenetrerade rolltolkningar till den enskilde instrumentalistens attack just på den avgörande sextondelen. Allt måste stämmas samman för att konstverket ska komma till sin fulla rätt. I afton gäller det alltså Gunnar Buchts första opera, Tronkrävarna. Librettot, som tonsättaren själv har sammanställt, bygger på Ibsens drama Kongsämnena, skrivet 1863, på den tiden då vapenskramlande vikingar hämtade sin näring i nationalromantiken. Men Ibsen vore inte Ibsen om inte dramat innehöll mycket, mycket mer än nationalromantik. Och det är just det som Bucht har tagit fasta på. Han har tagit bort det mesta av de historiska, nationella och religiösa momenten, och kvar står den mänskliga konflikten, spelet om makten. Rollistan ser ut så här. Margrete, Skules dotter, Laila Andersson. Ragnhild, Skules hustru, Gunilla av Malmborg. Sigrid, Skules syster, Barbro Eriksson. Ingebjörg, Skules ungdomskärlek, Unni Röttqvist. Peter, Skules och Ingebjörgs son, Jan-Erik Jakobsson. Bisp Nikolas, Olle Sivall. Håkon, Sven-Olof Eliasson. Skule Jarl, Rolf Jupiter. Dagfinn Bonde, Håkons anhängare, Arne Tyrén. Gregorius Jonsson, Skules och senare Håkons anhängare, Bengt Rundgren. Sira William, en präst, det är Paul Höglund. Och slutligen läkaren Bo Lundborg. Dirigent är Stig Westerberg, regissör Folke Abenius och för dekor och kostymer svarar Kloffe. Låt mig först knyta an lite till dekoren och beskriva den. Jag föreställer mig att det kan vara av intresse även för radiolyssnaren. Dekoren är ytterligt enkel och genomgående för bägge akterna och alla bilderna. Den består av två smala plan som från varsin sida på förscenen sveper i båglinje diagonalt bakåt uppåt, möts i centrum och försvinner utåt längre bak mot fonden. Ovansidorna på de här planen är ljusa och de vertikala delarna däremot är mörka, och de liksom fonden och sidostyckena försvinner helt i det expressiva ljusdunkel som genomgående härskar på scenen. När ridån går upp för första aktens första bild befinner vi oss i kungavalvet. På tingsvallen utanför så håller man konungaval, och vad som sker där ute får vi veta av Ragnhild, Margrete och Sigrid, Skules respektive hustru, dotter och syster. Fanfarer förkunnar den nyvalde konungens entré, och i plötslig belysning står Håkon, konung Håkon, uppe på ett av planen med blicken fästad på en ofantlig gyllene krona som svävar fritt i luften. Håkon har alltså segrat i valet över Skule Jarl, han som varit Håkons förmyndare. Men som vi kommer att få höra gör Håkon allt för att fred ska råda mellan honom och hans jarl. Och det verkar som om han kommer att lyckas. Men hela tiden, symboliskt nog, lite bakom och ovanför de andra på scenen befinner sig bisp Nikolas. Och i slutet av den här första bilden låter bispen oss förstå att denna konstlade fred kan tjäna hans syfte.
Ett av medlen att knyta jarlen närmare till sig var för Håkon att gifta sig med jarlens dotter Margrete. I bild nummer 2 är det bröllopsfest och i en avskild hall sitter bisp Nikolas och Skule jarl och spelar schack. Bispen har i sin krafts dagar också strävat efter kungamakten. Och nu, på sin ålders höst, så kompenserar han sitt nederlag genom att med alla medel kämpa för att ingen ska nå den makt som han själv inte fått. Orsaken till varför Skule ändock accepterar Håkon som kung är att Håkon är kungaboren, har rätten på sin sida. Men om han nu inte hade det, säger bispen och berättar om sällsamma tilldragelser och sår därmed tvivlets frö i Skules själ. Så följer två händelser som nära nog leder till öppen konflikt mellan jarlen och kungen. Kung Håkon finner att Skule har missbrukat hans förtroende och tar ifrån honom det kungliga sigillet, och strax därpå kommer ett bud om att en av Skules handgångne män dräpt en av konungens befattningshavare. Och scenen slutar med att Skules syster Sigrid siar om den dystra framtid landet och Skule går till mötes. Scen 3 för oss till bisp Nikolas dödsbädd. När han och Skule i förra scenen alltså satt och spelade schack berättade han att han väntade på ett brev som skulle skingra alla tvivel beträffande Håkons börd. Det brevet har bispen nu fått. Men han är ändå inte riktigt säker på om han vill hålla sitt löfte till Skule och låta honom få veta vad som står i det. Han har fått en så bestickande tanke i sin hjärna. Perpetuum mobile. Att låta ondskan och spliten evigt råda i landet genom ovissheten. Och när han prövar Skule och finner att han skulle böja sig för Håkon om brevet skulle bevisa att Håkon är den kungaborne, så säger bispen till Skule: så tag då följderna. Och så låter han djävulskt nog Skule själv sätta igång ovisshetens perpetuum mobile. Ska du det ske som kan dra så mycket?
Sora dir.
Edikt. Minns ni då icke att Anders Schaldaran också har den nordliga sysslan? Dessa två är bittra fiender, Anders Schaldaran.
Och så flyttar jag hit och så har ni förlorat. Det ser så ut. Ni värnade är gott om kungen på slutet. Jag är för länge sedan trött på att vara kungavärn. Thank you.
oss. Är ni något mer eller något mindre än en människa? Jag är i oskyldighetstillstånd. Jag känner icke skillnad mellan gott och ont. Om jag har en son som kunde ta hela det stora arvet efter mig. Jarl, om ni har en son. Jag har ingen. Håkon får söner. Och är kungafödd. Jarl, om han icke var det. Allsmäktige! Det är otänkbart. Hör mig. Av fruktan för fienden fick ingen veta att Håkons mor, som då var nybliven änka, var havande. Hon födde honom i hemlighet hos sin präst, och 9 dagar senare reste hon hem. Men kungabarnet blev ett helt år hos prästen, utan att hon vågade besöka det och utan att någon annan visste det. Ja, och så stor fara måste det ha varit för en ringa präst att fostra ett kungabarn. När barnet var fött biktade han därför för en av sina överordnade och bad om råd. Denne befallde prästen att i hemlighet byta ut barnet, sända den rätta kungasonen till en trygg plats och ge modern den orätte. När hon återkrävde sitt barn. Vem rådde till dylik? Jag! Men prästen? Lovade att lyda mig. Och Håkon är en orätte! Om prästen håller sitt löfte. Om han har hållit det, vad tror ni? Jarl, hör mig, det tog det finnas ett medel att bli viss om Håkons rätt. Ett medel, säger ni? Jag väntar ett brev från England, jag vet ej med vem. Och jag har icke fått det. Det måste komma! Det tror jag fullt och fast. Får ni det, vill ni då meddela mig? Det lovar jag. Ni svär det vid själsalighet. Jag svär det vid min själsalighet. Gott, till Eskvihan jag stå Håkon emot. Vare det kan ske, stilla och i smyg. Det kommer, Håkon har lyckan med sig.
som är konung. Så spurde jag har kungamakt. Men vem har kungamakten? Kungamakten bör vara den kungamakten. Så spurde det vara, men när det så ställer ni det här till först. Det gör jag. Den rätten har jag mot barnen i riket. Jag tror ni kunna svara för mina gärningar. Gott för oss alla, om så är. Här står jag som meder konung och frågar. Vet ni att Jon Jarl på Orkner vis sig mot mig? Ja. Att han nekar betala mig skatt? Ja. Och är det sant att ni har hjärtat att sända brev till honom? Vem säger det? Det säger jag. Ni skriver till konungens ovänner och sätter konungen sig i för. Fast konungen inte vet vad som är skrivet. Så har jag gjort i många år med ert medgivande. Ja, ni var en förmyndare. Aldrig har ni haft skada därav. Jag kan ordna denna sak bättre. Vi önskar det helst ordna saken själv. Och vad har ni skrivit? Läs mitt brev. Jag trodde ni hade det. Hör mig. Ja nu, jag har det inte. Ni har det inte. Jag finn bonde var i helarna på oss. Jag band en sten kring brevet. Nå. Det ligger på fjordens botten. Illa, illa har ni där handlat. Jag väntar på brevet, är jag. Jag kan inte lägga fram det. Ni kan inte. Jag är förstått att ha min tillflykt till vad ni och i Drammen ville kalla undanflykter. Och så kort och kort jag lägger det icke fram. Jag vill icke lägga fram det. Ni trotsar mig alltså. Om det inte går på annat sätt, nåja. Jag trotsar er. Ni herre konung, ni tänker jag ingen behöver mer bevis. Ni känner ni allens sin. Thank you.